Visst känner vi att våren är dofterna, färgerna, värmen. Det har varit mörkt, dystert och grått en längre tid. Men nu vänder det. Våren omvandlar naturen till något livskraftigt och jag känner samma sak om vår bygd. Många har känt det som att det har varit en lång, kall och dyster vinter. Men med våren vänder det, både för naturen och för vår bygd. Det är allt som samverkar som gör våren så speciell. Solen lyser upp och värmer, vattnet är blåare och gräset grönare. De små vitsipporna syns bra i gräset. Tussilagon står som små solar här och där. Skillornas blå nyans in till påskliljorna får oss att tänka på sommarsverige. Det är samverkan mellan alla dessa små, små växter som ger oss en känsla av vår. Det är samverkan av alla färger som ger en komplett vår. Det är en samverkan som ger oss energi. På samma sätt kan du och jag samverka för en livskraftig bygd. Var och en, hur lite du än gör, bidrar du till att sätta färg på bygden. Du kan vara den där lilla vitsippan, skillan eller tussilago. När vi ser vårgrönskan vi skapar tillsammans ger det oss energi. Många gånger tänker jag på hur världen skulle sett ut utan alla dessa kluriga bönder som funnits i bygden. För ska vi vara ärliga så är det landsbygdsentreprenörerna som gjort att vi har det så bra idag. Det var bönderna som var med och mekaniserade lantbruket med sinnrika maskiner som var de första entreprenörerna. De bytte sedan banor och startade mekaniska verkstäder, uppfann maskiner för transporter och arbete och planerade logistik för att transportera den mat de producerade. Överallt i bygden fanns det de som snickrade lådor, reparerade traktorer eller legotillverkade delar till maskiner. Men plötsligt så kom en tid då många flyttade från bygden. Det blev lite mörkare när färre lampor lyste i fönstren i husen. Det blev lite kallare med färre varma hjärtan i stugorna. Det blev inte som det var förr. Vi kan ha en lika livskraftig bygd som många upplevde att vi hade förr. Skillnaden är det att det inte är som förr utan att vi är annorlunda idag. Apropå förr. Har ni sett de där husen som står tomma och vissnat och gulnat i flera årtionden? Har ni sett hur gavlarna rätar på sig? Har ni sett hur fasaderna skiftar från den urblekta färgen till starka, livsbejakande färger? Det är som om bygden har varit en vintervilande mysdag och plötsligt började myllra av liv och det här och där. Inte nog med att de gamla vissna husen börjar myllra av liv. Det växer upp helt nya hus på helt nya platser som ger ett helt nytt liv i bygden där fler drar sitt strå till stacken. Det är inte bara solen som lyser upp för att ge energi här. Det är fiber. Det här är en av flera saker som gör att bygdens nya myllrande liv är annorlunda idag. Det finns möjlighet för var och en av oss att välja att bli en färgglad liten blomma. För varje person som väljer att vara en liten blomma runt om i bygden kompletterar vi varandra och skapar en ny helhet. Så när vi står här idag är det inte bara doften, färgerna och värmen från naturen jag känner. Nej, det är inte bara naturen som våras i år. Jag ser framför mig hur bygden blir en färgrik blommande sommarregn där vi ligger tillsammans på rygg och njuter av livet. Och tittar upp på en blå himmel med en sol som värmer vår hud. Jag lovar, det gör inte ont när knoppar brister. Det är inget skäl att tveka. Allt är precis som det ska. Någon vill att saker ska ske. Någon önskar att saker ska ske. Någon ser till att saker sker. Nu frågar jag dig, vilken blomma på sommarängen är du?